Ska vi ta några exempel nu då? Skriv som ett imaginärt tal. Så om vi kan. Jag ska behöva bara en penna. En liten stund. Tar en penna. Okej. Så. Jag tar 16 med negativ då. Så har vi. Det här är A. Så har vi negativ 1 multiplicerar med 16. Det är också negativ 16. Så har man roten ur. Det negativ 1 där är samma som i upphöjt till 2 gånger 16. Så har vi, kan växla kanske lite nu. 14, 16 är 4. Då har vi 4 positiv negativ 4 i. Alltså kvadratar varandra. Ja. B. Där är en annan penna. Har vi roten ur negativ 17 är negativ 7. Och det är samma sak som 7 multiplicerar med negativ 1. Kanske det är lättare för er att se det. Då har man roten ur 7 multiplicerar med i upphöjt till 2. Så har man i, eller positiv negativ kanske heter det. Multiplicerar med roten ur 7. Skulle inte göra mer än så. Ska vi gå vidare? Lös ekvationen a z upphöjt till 2 plus 20 är lika med 11. Titta på det. Kan ta till exempel minus 20 där. Minus 20 där. Så har vi negativ z. Vi har z. Negativ säger jag. Negativ 9 då. Och då tar vi roten ur av båda. Så har vi z. Är lika med positiv negativ roten ur 9 då. Men vi har negativ 1 multiplicerar med 9. Och negativ 1 är samma sak som i upphöjt till 2. Kan man växla. Hoppas att ni har förstått redan att det kan man göra då. Och då får man 3i då. Roten ur 9 är 3. I upphöjt till 2 är i. Z. Som förut så måste jag säga, inte att måste, men det är bra att göra så här. Z1 är 3i. Z2 är negativ 3i. Tar tvåan. Tar blå kanske. Ser ni att det är en andragradsekvation med alla dess ingredienser, om man säger så. Det finns A där, det finns B där, det finns C där. Men för att kunna använda PQ-formel, eller ni som har lärt er kvadratkomplettering, eller den här annan formel som heter ABC-formel. Det kan vi använda, men jag ska använda PQ-formel den här gången. Så jag måste omvandla den på något sätt att det blir bara ett x där uppe med z. Så har jag dividerat, vi ska dividera med 2, så har vi z upphöjt till 2 plus 4z plus 20 är lika med 0. När ni är klara med den så nämner ni vad det är pi. I det här fallet det är 4 och q. Det är 20. Båda är positiva. Så får vi x är lika med. Vi har negativ 4 dividerat med 2 plus minus roten ur. Vi har 4 dividerat med 2 i kvadrat minus 20. Så har vi negativ 2 plus minus, som ni ser här nu,
har vi den här är ruten ur en kvadrat 4 dividerat med 2 är 2 och sen i kvadrat så har vi 4 minus 20. Och så har vi negativ 2 plus minus har vi negativ 16. Om ni vill, ni behöver inte göra på det här sättet att ni måste omvandla. Ni förstår att negativ 1 är i upphöjt till 2. Så ni kan ni göra direkt det om ni vill. Kan vi göra så här. 2 plus och minus. Och det blev x nu. Förlåt. Det ska vara z. Där ska vara z. Där ska vara z. Man är van med x. Z ska det vara där. Och z ska vara där. 2 plus minus 16 ruten ur skriver jag då 16 i upphöjt till 2. Utan att berätta om negativa talet där. Nej, det måste vara negativ där också. Så negativ 2 plus och minus 4 i har vi z1 är lika med negativ 2 plus och minus plus 4 i, det första ruten, komplexa ruten, z2 är negativ 2 minus 4 i. Vi kan inte göra mer därför att de är inte lika, vi kan inte addera. Men om man sätter in den i komplexa talet, talplanet, så det är en punkt, det är en punkt, det är en punkt.